Hejsan, jag heter Lars Hjelmberg och jag är en av handledarna i religion på Korrespondensgymnasiet i Torsås. Detta är en första introduktionslektion utav etiken. Jag har inte mycket tid på mig så att jag kör igång med en gång. Etik, från början ett grekiskt begrepp som kom, ja det var de grekiska filosoferna, de pratade om det som var sedligt, vad som var rätt och vad som var fel utifrån ja, olika etiska teorier helt enkelt. Vad är rätt och vad är fel? Varför får man bita Pelle? Eller varför får man inte bita Pelle? Och varför får man inte slå Lisa? Och vilka handlingar är moraliskt rätt och vilka handlingar är moraliskt fel? Och där använde jag ett annat ord, moral. När romarna tog över världen så fick de för sig att de ville ha med mycket av den här grekiska kulturen in i sin värld. Och då översatte man etikbegreppet till latin. Och då blev det moral, och det betyder i grund och botten samma sak. Det som rör sederna, eller sedligt, sedlighetslära skulle vi kunna säga. Idag har de här begreppen glidit lite ifrån varandra, så att moralbegreppet står för de mer faktiska värderingarna utav våra handlingar. Vad är rätt och vad är fel? Etiken står för tanken bakom handlingen, alltså tanken bakom moralen. Och då är det, etik är ibland kallad för moralfilosofi. Ska vi skriva det här? Det är filosofin om moralen. Det är vad det är, tanken bakom det som, ja, moralen är då förknippad direkt med handlingarna. Det finns olika etiska inriktningar. Den ena etiska inriktningen som den här, av de etiska inriktningar som den här kursen är pliktetik. Kursen tar upp tre stycken etiska inriktningar som ni ska känna till. Det är pliktetik, det är konsekvensetik, ekvensetik, etik och det är sinnelagsetik. Och jag tänkte nämna en fjärde inriktning bara för att Skolverket har skrivit den som en viktig del i det centrala innehållet av religion 1. Och det är dygdetik. Dygdetik. Vi ska snabbt ta en genomgång på vad de här olika begreppen står för. Pliktetik, den finns i alla religioner. Den motiverar sitt rätt eller fel utifrån lagar, bud. Ni känner till det tio Guds bud till exempelvis i Moseböckerna. Det finns i både judendom och kristendom. Munkreglerna i buddhismen känner ni kanske till. Det finns sharia i islam. Men det som motiverar om en handling är rätt eller fel är regler, bud, plikter, ja, det kanske normer. Nu står jag i vägen så ni inte ser det jag har skrivit. Men det är sådana fasta saker. Och i regel då i religionerna så motiveras det ytterst med att det finns en gud som har sagt att det här är rätt eller fel. Tänker man sig i ett sekulariserat samhälle där man kanske inte tror på Gud, så måste man motivera vad som är rätt eller fel utan att blanda in Guds tro. Och då har konsekvensetiken blivit en väldigt, väldigt stor sak, och det är ju den motiverar vad som är rätt utifrån vilket slutresultat får handlingen. Vilket slutresultat får handlingen? Resultat, jag skriver inte mer. Men det är slutresultatet utav handlingen som gör om handlingen är rätt eller fel. Gör du en handling som leder till ett bra slutresultat så är handlingen rätt. Leder din handling till ett dåligt slutresultat så är handlingen fel. Och då är frågan, vilka slutresultat är det man vill uppnå? Ja, det finns olika saker man kan ha som önskvärda slutresultat, och man kan motivera det utifrån olika grupper. Man kan vara egoistisk, man kan tänka altruistiskt eller så här. Vem ska slutresultatet gynna? Är det alla? Vi tar en särskild lektion om konsekvensetiken sen, för den är lite större. Sinnelagsetiken, den utgår ifrån avsikten. Min avsikt ska vara god, eller vad jag ska ha en, det är avsikten helt enkelt som avgör om handlingen är rätt eller fel. Har jag en avsikt som man skulle kunna kalla då för god eller rätt, så är handlingen i sig rätt.
Emil i Lönneberga brukar vi ta som exempel på sinnelagsetiker. Han satte en råttfälla under bordet för att han ville fånga en råtta. Råkade få in pappa Antons tå i råttfällan istället, och helt plötsligt så pappa Anton, som visade sig vara konsekvensetiker, det kanske man inte tror för han var ju en religiös man, så han skulle kunna vara pliktetiker. Men han visar vid fler tillfällen att han är konsekvensetiker, som till exempelvis när mamma Alma gör brygger vin. Nej, man får inte göra vin, det är ju pliktetiskt fel. Men sen tänker han, sitt egentliga jag, då tänker han, vilka blir konsekvenserna? Oh, vi kan tjäna pengar, okej, du får göra vin. Och då blir det helt plötsligt okej. Så pappa Anton visar sig vara konsekvensetiker. Emil då, han är sinnelagsetiker, han har en god avsikt. Pappa Anton som sätter tån i råttfällan ser ju att au! Ja, och på morgonen så hör ju Emil här, det är så glad, alltså det skriker för att råttan är fast, men i själva verket så är det ju pappas tå. Och Emil har ju sinnelagsetiskt, har han ju handlat rätt, för han har ju handlat med en god avsikt. Konsekvensetiskt handlade han fel, eftersom han hade ett negativt slutresultat. Pappa Anton som är konsekvensetiker vill straffa Emil för den dåliga konsekvensen. Han bryr sig inte det minsta om att Emil hade en god avsikt. Så det är ute i snickarbon mungen. Sinnelagsetiskt gjorde han ju ändå rätt. Men Emil kan också användas för att exemplifiera den här sista dygdetiken. För han visar lite drag på det också. Av det också. För Emil då säger han, vad sa han? Det gjorde jag min godhet, sa Kattelspojken när han kysste lärarinnan. Blev senare talesätt efter att Emil hade kysst lärarinnan. Han gjorde det av sin godhet. Dygdetiken bygger på att vi ska utvecklas som människor och bli goda människor. Eller att utveckla positiva dygder då vi blir förverkligar oss själva. Det är någonting som, med vårt förverkligande och att vi går vidare som i personlighetsutvecklingen. Och den bygger på, inte varken på det ena eller andra av de här, utan just på att vi gör saker rätt för att vi är rätt, för att vi har utvecklats till och nått någon dygdig nivå i vår personlighetsutveckling. Etiken älskar att använda de mest absolut drastiska exemplen man överhuvudtaget kan komma på. Jag brukar ofta använda ganska enkla exempel, som till exempel, vi säger, tycker ni att jag är fin i håret? Svarar du ja, så är du naturligtvis inte ärlig. Då gissar jag att du är konsekvensetiker. För hade du varit ärlig, då hade du sagt att nej, du är ju gråhårig vid tinningarna, okammad är du. Då hade du varit pliktetiker om du hade varit ärlig och sagt det. Men som konsekvensetiker så behöver man inte vara ärlig. För handlingen i sig som konsekvensetiker är inte, har inget eget värde. Utan det enda som har ett värde som konsekvensetiker är slutresultatet. Och då ska jag ta ett av de här drastiska exemplen som etiken älskar att använda. Det här återkommer gång på gång. Det ni ser här, det är en järnväg. Oj, oj, oj. Och där uppe, här står en tågvagn. Och den är på väg neråt. Och du är fastbunden här. Det är också ett sätt att vara fastbunden. Men du har blivit det av en fullständigt horribel galning. Han har tänkt sig att du ska stå här vid den här växelspaken. En gammal växelspak som man kan dra i. Antingen kommer tågvagnen att rulla det hållet eller det hållet när den kommer. Nu är den på väg detta hållet. Och det är ju tur det, för här ligger Pelle. Pelle är en vanlig gubbe, men han är bunden här med halsen över rälsen. Tågvagnen kommer rulla, blam, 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 och den kommer missa Pelle. Du kan dra i spaken och avrätta Pelle. Men varför skulle du göra det? Det vore ju, oavsett vilka andra omständigheter som finns, så vore ju det att döda Pelle. Det händer ju inget, det sitter ingen i tågvagnen som kan ta skada. Men du kan fortfarande dra i spaken, döda Pelle. Men varför skulle du göra det? Jo, nu ska jag rita det komplicerande. Här ligger Stina. Och Per, nej, Anton säger vi, pappa Anton. Och här ligger deras lilla dotter Lisa. Oj då, tågvagnen är på väg rätt över en ung, fin, vacker familj. Och du har möjlighet att rädda dem, men på ett villkor. Då måste du först bli mördare. Du måste dra i spaken. Som pliktetiker finns det inget som skulle kunna få dig till att dra i spaken, för det vore att mörda. Som konsekvensetiker vore det fullständigt horribelt att låta bli att dra i spaken, för hans ensamma liv måste ju värderas mindre än de här tre, eller hur? Så som konsekvensetiker kan du inte dömas om du drar i spaken och räddar de här tre för att tåget inte ska rusa över dem.
Och här har vi ett dilemma i den här pliktetiken, konsekvensetiken. Det här exemplet kan man använda och komplicera saker till ännu mer med. Oh, ännu mycket, mycket mer kan man komplicera det här exemplet. Men vi nöjer oss med detta. Pliktetiken är begränsad av rätt och fel. Konsekvensetiken kan tillåta sig att göra det mest horribla, onda handlingar som finns, bara slutresultatet är bra. Frågan är vilket som är bäst. Och om vårt samhälle kan bygga på att vi struntar i slutresultaten av våra handlingar, eller om samhället måste bygga på det, jag vet inte, men ni kan tänka på detta, att det är väldigt olika, men ofta så leder de här etiska inriktningarna till samma sak. Tack för att ni lyssnade, hej!